Karin Milles. Hej. Jag heter Ulrika Tjernborg och jag är ordförande för Fredrika Bremer-förbundet. Och du? Vem är du? Jag är ledamot i Fredrika Bremer-förbundet och forskare. Ja. Och vi står här nu i riksdagens bibliotek. Och vi är här för att fira att den första propositionen angående allmän och lika rösträtt gick igenom Sveriges riksdag. Och det var 1919. Det är exakt 100 år sedan. Och hur känns det? Känns fantastiskt. Jätteroligt. Men tycker du att det här jubileet är någonting som firas i Sverige? Nej, det gör det ju inte. Men nu är det dags att sätta igång det. Ja, för jag har en känsla, det är en ganska stor sak där. Det var en stor sak och det är fortfarande en stor sak. Men jag har en känsla av att det inte är så väldigt spritt eller diskuterat. Jag tycker det är lite konstigt. Mm. Men vi har ju också 2 år på oss, för att vi har ju 2021 då andra propositionen går igenom. Då kan vi fira ännu mer. Men vi ska fira idag, absolut. Verkligen. Och Fredrika Bremer-förbundet spelade en roll i det här. Fredrika Bremer-förbundet var ju en organisation som stod bakom det här rösträttsarbetet ända från början av 1900-talet. Och vår första kvinnliga ordförande, Agda Montelius, var den första som lämnade in en petition om kvinnlig rösträtt. Så att vi kan ta åt oss en del av äran. Så grattis till oss. Till oss. Bra jobbat alla de som var med förut. Mm. Men här idag under det här firandet som vi har varit med om så pratas det ju en hel del om de hot mot demokratin och mot kvinnans rättigheter som faktiskt finns idag och som kanske kommer tillbaka. Mm. Hur ser du på det? Ja, men det finns en massa nya hot, till exempel antidemokratiska rörelser och hot mot aborträtten och så vidare. Så det här måste vi fortsätta värna och diskutera och driva. Men kan man säga att demokratin liksom är ifrågasatt igen? Jag tror att demokratin alltid är ifrågasatt. Det är alltid en färskvara som vi måste liksom ta vara på och kämpa för och slå vakt om. Ja, tack! Vi fortsätter att fira nu då. Det gör vi! Bra!